Tja och välkomna till en helt ny video här på kanalen. Idag så ska vi tippa allsvenska omgångar. Det är nämligen 15:e omgången vi ska tippa. Efter den här omgången har vi kört halvvägs. Halvvägs hörni, det känns som allsvenskan började igår. Och nu är vi redan här. Otroligt. Det är faktiskt många, inte roliga matcher kanske så sett till inför säsongen. Men det är jäkligt många viktiga matcher som kan avgöra, inte avgöra tabellen så, hur den kommer sluta och sådär. Men ändå mycket matcher som kommer kunna ställa till det lite för bottenlagen men också toppgängen. Så det ska bli väldigt roligt att se. Kan det bli 2-1 resultat hela vägen den här gången då? Om inte Kalmar eller Elfsborg vägrar och följer det. Jag tror inte det med tanke på att Elfsborg har Göteborg hemma bland annat. Men ja, vi börjar i alla fall med den första matchen som jag tänker tippa, vilket är Halmstad mot Värnamo på lördag, det vill säga imorgon klockan 15:00. En match som är väldigt intressant med tanke på mittenlägret, tänkte jag säga. Sen kom jag på att Halmstad faktiskt är där uppe och härjar. Men skulle de förlora så är det inte jättestor skillnad mellan Halmstad och Värnamo. Det skiljer bara kanske 4 poäng eller något sånt. Inte riktigt 100, om jag ska vara helt ärlig. Och nu kom jag på att jag inte har förberett vilka resultat jag ska säga överhuvudtaget. Men jag kör lite freestyle den här omgången och se om vi sätter lite fler rätt än vad vi brukar. Men Halmstad känns ju jäkligt stabila. Jag brukar tjata om att de är bra hemma, men de har visat också att de är riktigt bra borta nu för tiden. Så jag skulle ändå vilja säga att Halmstad är favoriter här. Men allsvenskan är allsvenskan hörni, och Halmstad ska inte vara där uppe där de är. Så jag tror ändå på att det blir ett poängtapp. Sen förlorar inte man hemma mot Värnamo, det gör man inte. Men 1-1. Jag tror fan det blir 1-1 alltså. Någonting säger mig det. Och när någonting säger mig någonting så går jag oftast på det. Det är många gånger man skiter i och går på den känslan också. Men nu gör jag fan det. 1-1 blir det där i vad jag kallar mittenmötet mellan Halmstad och Värnamo. Degerfors Sirius är ju otroligt intressant på tanke på att båda de här lagen ligger på 14 poäng. Degerfors med en match mer spelad. Skulle då Sirius vinna den här matchen så drar de ifrån lite. Lämnar botten på ett sätt. Samma med Degerfors som, ja, med tanke på att de har en match mer. Så klart är det större behov utav en trea för att ja, men säkra upp lite där så att inte det blir den här hängmatchen ligger man efter och så jag tror ändå att det kommer bli en intressant match, lite inne på kryss här också, men jag tror fan att Degerfors fick en jäkla bra boost där efter vändningen mot BP. Sen vet jag att det var två målvaktstavlor. Jag vet att BP ser inte jätteintressant ut just nu. Jag vet att Sirius också har väldigt fina gubbar. De spelar ju en match i förra omgången mot klubben som heter Hammarby. De har spelat 1-2 på hemmaplan då, det vill säga 2-1 torsk. Och de har ändå Matthews som jag tycker är en av allsvenskans mest underskattade spelare faktiskt. Så han kommer kunna göra mycket bra grejer mot ett i Degerfors, tror jag. Sen är det på Stora Valla, vilket de brukar kunna hålla en högre nivå än bortaplan så att säga. Men jag vet inte, någonting ser mig att Sirius ska ta den här trean. Och att man gör det faktiskt med 1-2. Där kommer 1-2 igen alltså. Den kommer kanske dyka upp lite här i videons gång. Med tanke på att det är någonting som har sprudlat i allsvenskan senaste tiden. Men i Häcken BP kommer jag inte säga 2-1 borta laget. Utan här blir det en stabil och väldigt fin seger för Häcken. Som kommer från en väldigt skön första match i Champions League-kvalet. Om man var med 3-1 mot det där walesiska laget. Sen är det bra att vinna 3-1 på hemmaplan på sitt plast. Nu ska man möta dem borta i Wales. Kommer det bli stor skillnad? Absolut. Hur de kommer lösa det? Absolut. Så är det en intressant match där. Så vill ni att vi ska reagera lite på Häckens Champions League så får ni gärna kommentera det där nere. Men nu är det allsvenskan vi fokuserar på. Då möter man ett BP här på hemmaplan på sitt Bravida. Man har inte lämnat, man har kunnat träna och det är ingen resa inblandat under den här tajta spelschemat som man brukar vilja tjata om. Så jag tror att Häcken kommer att faktiskt köra över här och göra så att BP får sin. Jag vet inte om de hade några torskar innan uppehållet. Men 2-3 raka då blir det. Och jag tror fan att det blir 3-0 till ett Häcken alltså. Det känns som ett ganska rimligt resultat med tanke på hur BP har levererat, hur Häcken ändå är på många plan. Och det kanske kan bli en liten skräll som det blev när Kalmar var på besök där. Det är inte samma lag BP och Kalmar, men jag vet inte, det kan bli någonting roligt kanske. Men jag tror väl att BP kommer få det tufft och inte lyckas knipa någon poäng överhuvudtaget. Elfsborg Göteborg, då går vi vidare till söndag då. Det var lite matcher. 3 för att vara exakt. Då är Elfsborg Göteborg den första som jag kommer tippa, vilket spel 15:00. En match mellan serieledarna och mot jag skulle ändå vilja säga det sämsta laget just nu med tanke på att man förlorade mot de som faktiskt ligger sist i serien. Klar bild vad jag har den här matchen någonstans. Sen är det lite så, det är ett litet derby uppe eller där nere i väst eller fan det nu härjar om vilka är det bästa laget från väst. Det är ganska tydligt vilka som är det nu för tiden, men Elfsborg kan mycket väl åka på en liten skräll här, kan jag
faktiskt se, med tanke på att de, alltså Göteborg har ingenting att förlora. Det är bara för dem att dra till Borås och gör all sin makt för att ta minst en poäng, och Elfsborg måste med sin press kunna leverera, och det kan skapa lite oro för dem, absolut. Så jag tror mycket väl att Göteborg kan inte vinna, men få ett kryss, 1-1 eller något sånt, något skitmål, och sen släpper in något i slutet. Men jag vill knappt vara så skön som jag brukar vara och köra lite skrällar, utan nej, jag får fan hålla mig till det jag tror att det kommer bli en 3-1 vinst till Elfsborg. De ser sanslöst bra ut, har värvat in någon ny dansk nu, vet jag. Position på han är oklar, ni får gärna kommentera, ni som vet lite mer om spelaren, kommentera också jättegärna det. Alltid kul att lära sig vilka spelare som kommer till Allsvenskan, speciellt när det handlar om serieledarnas värvningar. Så vi har alltså en 3-1 vinst där till Elfsborg, vad jag tror. Sen Hammarby-Kalmar brukar kunna göra mycket roligt när de är på besök i Stockholm. Eller roligt brukar de brukar väl inte vinna, men de brukar ändå kunna knipa mycket mål. Det brukar bli mycket mål när de möter Djurgården bland annat, men också i Hammarby. Jag vet fan vad jag babblar om nu alltså, men jag tror att Bayern faktiskt med sin Sirius-vinst senast studsar lite på den här lilla sköna vågen de sitter på nu. Bra snack. Och vinner med 2-1. Det känns ganska rimligt resultat. Kalmar har ett rött kort på Fredrik också. Just det, har de. Och nya målvakten där såg ju inte jätte. Han gjorde ingen tavla mot Elfsborg, gjorde han ju inte. Men jag säger 3. Jag säger fan 4-1. Det blir någon jävla, allt bara lossnar för Hammarby och de får in 4 mål. Känns lite osannolikt också med tanke på hur dåliga de har varit senaste tiden. Men jag säger ändå 4-1 där. Nej, det gör jag inte, 3-1. Det känns mer rimligt. Mjällby mot Norrköping, en match som vad ska jag säga om den här? Det är en mittenkamp. Hur ser tabelläget ut med de här två lagen? Mjällby ligger på 19 poäng, Norrköping på 19, vilket gör att vinna den här, att ta ett litet steg uppåt, och blir kryss och stannar de väl upp och kommer på sina 20 poäng. Men vad ska jag säga, som Mjällby gjorde ju en jävla fin skräll senast mot Malmö, det måste jag säga. Norrköping gjorde ju motsatsen där, fick på sin skräll mot Halmstad hemma. Nu vet jag att de fick ett rött kort och att sent avgörande mål. Fortfarande, de kommer från en jobbig förlust, Mjällby får en jäkligt skön vinst, man kommer studsa vidare på den vågen och ta en 3 på Strandvallen, vilket man brukar kunna göra. Faktiskt göra det med 1-0 bara. Norrköping har problem framåt. De har en Marco Lund borta, vilket kommer skapa kaos i defensiven. Verkligen. Så här, jag säger faktiskt att, nu vet jag att det är många, eller det är, vad fan heter han? Han kommenterar så jävla ofta, vilket uppskattar. Thomas tror jag. Men du vet vem du är liksom. En Norrköping-snubbe som inte kommer vara speciellt glad. Men jag tror ni torskar med 1-0 borta mot Mjällby. Sen kommer vi till bottenkampen. Varberg mot AIK. Jag har inte faktiskt reflekterat över den här matchen överhuvudtaget, mer än att det kommer bli en jobbig tillställning med mycket, mycket känslor på alla nivåer egentligen. Det kommer ju vara som ett derby. Det kommer ju vara som en stor match liksom, när man möter Malmö kanske i en guldstrid. Det är ju samma aura på de här matcherna nu, att varje match är en final, och speciellt mot dem som är konkurrenterna där nere i botten, precis, eller som Varberg är, Göteborg är, vilket är en stor rivalmatch även utanför. Och det spelar ingen roll om vi är i toppen, de är i botten, det är fortfarande rivalmatch liksom. Så Degerfors, de här, det är de där lagen nu som är AIKs överlevnad egentligen. Tar man 3 där så är det ju bra. Tar man kryss borta så är det väl också hyfsat, så man inte drar ifrån, tappar för mycket. Men från att ha sett Varbergs match mot Göteborg, nu var Göteborg otroligt svagare måste jag säga, offensivt och sådär. Jag tror att AIK har lite bättre offensiva kvaliteter. Nu är det ju mycket som tjatar på att vi ska få in en anfallare med mer, vilket jag håller med om. Men jag tror fortfarande att får Omar Faraj något mål, då kommer de börja få lite självförtroende, och börjar laget också leverera, då kommer det bli bättre stabilitet där. Håller backlinjen sig, då kommer det bli bättre. Så jag tror bara att det kommer bli bättre hos AIK hela tiden. Varberg vann sin första match. Jag tror inte man vinner 2 i rad. Kanske jag jinxar när jag säger så, men då får det vara så. Jag tror nämligen att det blir... det här är så svårt. Alltså jag vill ju inte säga det jag tänker säga just nu, men det står mellan 1-1. Eller bara lossnar det totalt för AIK och vinner med 2-0, 3-0. Jag har varit väldigt rätt på AIK tidigare, och jag säger nog att det blir en 1-1 här. AIK tar ledningen. 2023-säsongen, tjatade om det tidigare. AIK släpper in ett mål i slutet. Och det blir en 1-1 kryss. Och vi håller fortfarande kvalplatsen, det gör vi. Men fy fan, det är så sorgligt alltså. 1-1 blir i alla fall i den toppmötet. Alltså kan man säga det? Det är ju ett... många som jag har läst är ju jätteintresserade av den matchen jämfört med. Jag tror att det kommer att vara fler som kollar på Varberg AIK neutrala än vad det är Djurgården-Malmö som är nästa på tur vi ska tippa. En match som brukar vara till Djurgårdens fördel på hemmaplan. Speciellt på Tele2 då. Brukar göra väldigt bra matcher mot ett Malmö. Malmö som slog man ut
Häcken slog Djurgården. Nej, Djurgården vann ju för fan på straffar. Just det, så var det. Och tidigare har man gjort det jävligt bra. Det var ju något år där man vann med 4-1 eller 3-1 eller sådär. Och gjorde det väldigt bra. Vilket man brukar göra på Södermalm där. Men jag vet inte riktigt alltså. Om man ska göra det. Alltså, det är väl mer bara att man känner att ja, nu kommer Malmö från en torsk liksom. Djurgården kommer från en väldigt skön vändning. Och jag vet inte om kan Malmö torska två matcher i rad den här säsongen. Alltså det känns väldigt, väldigt tveksamt. Samtidigt så är de ju, har de ett otroliga problem mot Djurgården. Alltså både borta och hemma, men speciellt hemma eller borta då såklart. Men jag tror banne med att det blir en Djurgårdsvinst här och att Malmö tappar ännu mer och att då Elfsborg kommer leda allsvenskan med 4 poäng. Vilket är väldigt sjukt så här, på förhand. Vilket gör också att det öppnas upp lite där. Då är Djurgården bara 4 poäng efter Malmö. Häcken sa vi skulle vinna, så de är 3 poäng bakom. Fortsatt med en match mer har Djurgården och Häcken i för sig. Alltså skulle Halmstad vinna, Djurgården torska, då är Halmstad 1 poäng bakom. Med en match mindre, det är ju helt sjukt alltså vad Halmstad håller på. Nej, men jag tror att det blir en, ja vad kan det bli? Kan det bli 1-0? Nej, de gör minst ett mål. 2-1 blir det till ett Djurgården mot Malmö hemma. Det där var alltså mina tippningar i omgång 15. Som sagt, efter den här så är det halvvägs på säsongen. Då kommer vi att, när jag kommer hem då under veckan som kommer, kommer jag tippa Allsvenskan igen och se lite vad jag tror om slutforceringen här, andra halvan så att säga. Så är det, det ska bli väldigt intressant. Ni får jättegärna kommentera vad ni tror om de här omgångarna, vad ni tycker om mina tippningar, vad jag var ute och cykla, vad jag inte var ute och cykla, vad ni tycker att jag stämde, sa jag något fel eller sådär, sa jag Johan Hammar istället för Fredrik Hammar. Det är tydligen så jävla irriterande. Herregud alltså. Jag blir så förbannad alltså. Såhär, jag är helt felfri en video. Ett litet jäkla misstag hörni. Och det reagerar ni på. Det ska jag få 5 kommentarer kring. Jag blir så förbaskad alltså. Jag blir så förbaskad. Men nej, nu ska jag lägga mig i sköna sängen här på Berlin hotellrummet. Och redigera. Jag ska först redigera den videon som ni såg igår. Prosit. Så får vi se lite vad som händer. Tack för att ni kollade. Ha det bra. Klart slut.